Ekvall Show presenteras av Leo Vegas Sport. Ekvall Show. Och nu, han som pratar engelska när han blir arg på barnen. Patrik Ekvall! Det är så här jag hade kunnat tänka mig komma in, men nu hade det varit en framgångsrik idrottsman som jag aldrig blev. Har det att göra med att min mamma och pappa inte var framstående inom idrott? Har det att göra med att jag fick ben som funkar på en som är 1,60 men en rygg som funkar på en som är 1,90? Är det det här med genetiken och så det här stora huvudet också? Allting blev liksom fel någonstans. Eller har det med annat att göra? Ja, det finns ju ganska många exempel. Väldigt många exempel på människor i idrottsvärlden som blir minst lika bra som mamma och pappa på elitnivå, där det är otroligt svårt att nå för att de har just de föräldrarna de har. Handlar det om genetik? Sitter det i benen, kroppen eller i huvudet? Vi har några galet bra exempel på det här idag i denna soffan. Vi ska prata om det faktiskt är så att det spelar en roll. Ni där. Och ni här. Välkomna in i världen. Johnny som sitter här, gamla som unga, killar som tjejer. På något vis så minns ni ju alla Börje Salming, eller hur? Ni har kanske sett det live en gång i tiden, ni har kanske sett det på nätet eller följt det. Men Börje Salming är som en urfader av idrottstypen som har varit den största, den starkaste och den kargaste av dem alla. Nu har han en dotter som är otroligt, otroligt talangfull. Och hon tävlar i sjukamp och det ska bli mycket intressant att prata med henne om hur det är att vara barn till någon som har varit så framgångsrik på alla olika sätt. Hon är här idag och det är med stor glädje jag välkomnar Bianca Salming! Hej Bianca! Hej! Kul att ha dig här. Ja. Är du idag Bianca Salming eller är du Börjes dotter? Jag är Bianca Salming. Men alltså i folks ögon? Det känns nog fortfarande som att jag är lite Börje Salmings dotter. Men nu är jag här själv. Så ja. Det är bra. Jag vet och vi älskar att du är här just själv och att du inte släpper med dig farsan. Ja. Skönt. Vad betydde pappa för dig när du växte upp och du insåg att men den här liraren som jag har fått till min farsa, han har gjort någonting speciellt? Ja, alltså när man varit liten och typ så här, till upp till nu så har jag inte riktigt fattat. Alltså det är ju så här, såklart. Men nu när man får så här, följa med när vi åkte typ till Toronto och så här, får se lite så här, alla människor som man träffar. Det är typ först nu jag börjar fatta vem han kanske faktiskt är. Så att, ja. så det är typ nu jag börjar tänka på det. Innan har jag bara liksom varit min pappa. Ja. Mm. Kamala Cup-bilderna, de har du sett va? Mm. När de presenteras i Toronto. Är det någon som här i publiken som skrattar om minst dem? När Börje Salming glider in inför Sveriges möte med Kanada i Toronto. Och publiken, den kanadensiska publiken, slutar aldrig att... Jag får lite goosebumps bara. Det får till och med jag när jag ser. Ja, bara jag tänker på det. Och där blev han en hjälte för evigt. Mm. Har det varit jobbigt då, som det är idag, nu när du liksom har en egen karriär i sjukkamp, ska vi säga, ni som inte känner till det, framgångsrikt där. Att hela tiden bli påminn om det jag sitter och påminner dig om nu, just nu. Nej, men det är alltid så här, det kommer alltid på tal. Och det är så här, det är inte konstigt. Jag tycker inte, och jag tycker inte aldrig riktigt att det var jobbigt heller. Liksom, jag är stolt över pappa, så att det är, jag tycker nästan det är bara kul att höra. Mm. Och sen så vill jag såklart vara min egna person också. Mm. Men det är inget som har stört mig så mycket alls. Och han är ju snäll pappa, jag har träffat honom många gånger. Han ser ju kanske lite läskig ut. Men ja, men jag får höra det hela tiden. Alla är mina kompisar är livrädda när de ska komma hem liksom. Är det sant? Ja. Gud ja, de vågar ju knappt komma innanför dörren. Och sen så kom pappa där och kramar dem direkt liksom. De blir helt i chock. Ja. För det är sådär 27 000 stygn eller hur någonstans? Ja, precis. Det är väl det de är rädda. Ja, vi älskar Börje Salming. Ja. Det gör vi förstås. Och
Vi kommer få alla anledning att älska dig också, tror jag, framöver. Vi ska få hjälp i soffan här när vi ska prata om detta som är genetik, om vi kallar det för det med ett litet fint ord. Det vill säga, kan man, och är det så per automatik, att man blir en bra, väldigt, väldigt bra idrottsman eller tjej för att man har en mamma eller pappa som en gång har varit skitbra? Det är en intressant fråga. Ska vi se om det finns två av dem på andra sidan, nämligen de som är pappor i det här fallet, Per Kalén och Stefan Holm, om de kan svara på den här frågan. Välkomna in, mina vänner. Varsågoda, sitt. Härligt. Vilket gäng. Om jag inte sa det innan, Bianca Salming, alltså sju kamperska. Ska man säga kamperska? Ja, eller bara mångkampare är lite lättare. Säger du sju kampare? Jag säger mångkampare. Ja, kampare. Mångkamperska då? Ja, ja, mångkampare. Så kanske man. Ja, men skitsamma. Du blev ju, du tog ett SM-guld här 2016 och du blev ju fyra på junior-VM. Och du är fortfarande junior egentligen, va? Med fridensmåttmätare. Ett år till. Ett år till, du är 18 år idag. Ja. Så att du är fortfarande liksom inte riktigt senior. Så det är ganska långt har du kommit. Stefan Holm, har ni koll på hur många SM-guld? Ja, 22 totalt. Men framförallt ett OS-guld. Ja. Icke att förglömma. Och Per Kalén, jag menar... linjemannen, inte i fotboll utan i handboll. Inget OS-guld. Inget OS-guld, men jäklar vad det var nära. Ja, verkligen var nära. Ni minns ju skorna på pallen där. När det inte gick som det gick. 329 landskamp och 1032 mål. Det är värt en fråga. Men ni är ju inte bara idrottsmän, ni är pappor också, som du så fint heter. Och Per, du har ju tre stycken barn, varav två stycken har blivit väldigt framgångsrika inom idrotten. Din dotter Hilda är ju, ska vi säga, andra målvakt i landslaget, var med på OS nu senast till exempel, och står i Piteå i damallsvenskan. Och din son Oskar Kalén. Som vi vet blev ju proffs i Tyskland och landslagsman, men sen så skadade han sig och fick avsluta sin karriär hemskt med två stycken i knäskador. Och Stefan Holm har helt plötsligt dykt upp som pappa också när sonen Melvin, 12 år gammal, hoppade 1,81 här för inte särskilt fel. Jag börjar med dig, Stefan, då. I det här fallet, eftersom det liksom är färskast. Varför hoppar han 1,81 när han är 12 år gammal? Är det för att han är hjälpare i höjdhopp eller för att det är du som är pappa? Nej, han är rätt tidigt utvecklad, kan man ju säga. Han är ganska lång, han är 1,76 lång. Och han har ju hoppat mycket höjdhopp, han har sett mycket höjdhopp. Och han, i och med att han tränar med den gruppen jag tränar i, så hoppar de andra alltid högre än honom. Ja. Så att det är ju inte konstigt att folk hoppar högt omkring honom, så att han ser liksom inga gränser, han bara kör ju liksom. Jag kan säga att jämfört med jag gjorde 1,50 när jag var motsvarande ålder, så att han är ju rätt långt före. Så att han, när han om några år, så, om man ska jämföra med det, så kommer han hoppa 2,73. Gör han 2,43 så är det vackert nog. Ja. Men fanns det någonting, har det funnits någonting under den här tiden? Nu är han ju jätteung, han är 12 år. Har det funnits någonting under den här tiden som liksom har pekat på att det kommer att bli just höjdhopp för att pappa sysslade med höjdhopp och han kommer att bli väldigt bra på det? Alltså jag ville att han inte skulle hoppa höjdhopp, därför att det kan vara jobbigt att vara sin fars son. Alltså om vi drar ner det på en låg nivå, jag spelade fotboll i ett pojklag i Värmland när jag liksom var ung. Och det är samma klubb som pappa spelade fotboll i. Ja. Och jag var liksom alltid min fars son där. Ja. När jag började hoppa höjdhopp, då var han Stefans pappa istället. Ja. Så skulle Mälen hoppa höjdhopp, så kommer han liksom någonstans alltid vara Stefan Holms son. Och det kan vara väldigt jobbigt och påfrestande. Så jag försökte ju få honom att spela lite innebandy, spela lite fotboll och testa något annat, men han, vi har alltid varit väldigt tajta från egentligen dag ett. Och han ville vara med mig. Han ville hänga på till hallen, han ville hoppa höjd, han lekte höjd upp hemma. Han skulle ha min gamla ställning som jag hade på gräsmattan hemma i Forsö, och slamma hem till Karl så han skulle hoppa hemma. Och så att, sen har han inte velat tävla någonting förrän i somras då.
Och då gick det rätt bra direkt. Du och jag har ju spelat i samma fotbollslag. Ja. Alltså jag har gjort några matcher här för, jag lovade att ställa upp några matcher för Östra Deje i Värmlandsson. Ett, om man ska vara snäll, intressant fotbollslag i de där värmländska divisionerna. Så kan jag till viss del förstå efter att sätta i spela att han kanske inte blev fotbollsspelare. Ja. Stefan är världens snällaste människa på alla sätt och vis. Aldrig sett en så arg spelare. Det är ju så, i höjd av spark inte folk ner i alla fall då, på fotbollsplan, och då blir jag grinig på dem. Hur var det med dig då, Per? För att Oskar blev ju handbollsspelare såklart. Uppväxt i Ystad där handboll är det enda som existerar ibland. Var det på något vis så att du tänkte som Stefan att nej, ah fan, det är bättre grabben sysslar med någonting annat? Ja, alltså jag har nog ungefär samma tankegångar som Håkan har, det att genom att man låter dem spela. De gjorde allt, mina barn. Vi körde dem kors och tvärs över Skåne med både fotboll, handboll, friidrotting. Vi sitter ju här, de höll dem på med innebandy, tennis. Så de spelade all idrott, vi försökte pumpa det. Så att, men andra sidan, nu sitter det två fäder här. Men en sak som man inte får glömma, det är att de har ju mammor också. Det är rätt viktigt. Oftast har de det. Ja, det är ju två olika sidor, det är mjuka och kanske hårda. Nej då, nu skojar jag bara. Men jag tror det att det har lite med det också. Och sen så tror jag en grej som man inte, det med genetiken som vi pratar om. Jag tror miljön. Att miljön, Stefan, förlåt, alltså, Stefan, det är ju att man hela tiden är i en miljö där det då upprepas vissa saker. Och det gör att man då får ett intresse. Och sen kanske då nästa steg kommer in det här med genetiken, eller att man har ett intresse eller har en egenskap som passar för någonting. Så jag tror miljön gör väldigt mycket. Så ja, Bianca, alltså, skulle bli hockeyspelare. Ja, men exakt, men det är ju en sak att miljön gör skillnad och att man gör ett val. Men det är ju en helt annan sak att man blir, som Oskar blev, landslagsman i handboll och en av, liksom, under sin bästa period en av Europas bästa på sin position. Det är ju inte så att han blir, ja men okej, han blev handbollsspelare, han lirade en match för division 2, utan det är ju... Ja, han då är spetsen där, tror jag, ja, att det har mycket med genetiken att göra. Ja. Att den här sista biten då, att man ska bli då världsspelare, eller man nu ska, att man blir världsidrottsman i sin gren, då tror jag nog att det har lite med genetiken att göra. Men jag tror också det här med lite med miljön, att man inte får glömma det. För att jag tror inte Oskar har börjat med slalom till exempel, när vi bor i Ystad till exempel. Det finns inte så många... Stenmark där nere till exempel. Så att, men det är lite av det, tror jag. Men jag håller med dig. Det är absolut att det har med generna att göra. Och det får vi inte glömma mammorna. Nej, vi glömmer aldrig mammorna. Nej. Jag tror att, nej, eller hur? Applåd för det. Vi glömmer aldrig mammorna. Vi gör inte det. Men vad hände med Hilda då? Vad hände där? Ja, det måste ha varit något fel där, tror jag. Det var genetiken. Ja, jag vet inte, men det var samma sak där med Hilda, att hon spelade fotboll och handboll. Ja. Hon spelade också friidrott och allt det här, så vi körde runt för att vi ville att hon skulle få en liten känsla av vad man håller. Idrott är ju ändå hälsosamt. Ja. Till en viss gräns, ja. Ja, absolut. Det har jag också upplevt tyvärr. Och där spelade hon handboll och fotboll tills hon var 14 år. Och sen bestämde hon sig... Och det är ju vår kära Ravelli egentligen som förstörde det. För att, vi var den jäveln ligger bakom mycket. Du. Varenda gång man träffar honom så får man reda på det. Eller får han reda på det. Då var vi på en superstartävling. Det var lite tidigare i alla fall. Där vi var. Och då, så när den var klar, då spelade hon fotboll och handboll. Då tog han den där lilla affischen, ni vet, som är på fotbolls-VM 94. Där han tar räddningen. Så stor affisch. Så skrev han då, Thomas Ravelli, så rullade han ihop den. Den var lika hög som Hilda, precis. Tog med sig den och satte på vägen och sa, jag ska bli fotbollsmålvakt. Sen var det kört. Aha. Så blev det så. Ja, nu kom han dagens med ett par kalsonger förmodligen. Ja, jag hoppas att jag tog heller så fall trosor faktiskt. Blir bättre. Inte kalsong. Är det så, Bianca, att... För du har ju också en mamma. Att dina föräldrar ville att du skulle göra väldigt mycket. Eller var det farsan som sa, ska du spela hockey? Nej, men det är så kul att höra liksom för några andra också. För att det var precis samma sak. Att pappa ville inte alls att vi skulle köra. Alltså vi har ju alltid varit en
liksom en idrottsfamilj. Ja. Så att det var ju idrott, var ju ingen så här för, men det var ju liksom där hockey, det ville han inte att du skulle göra. För att det är ju för mycket press. Det var ju säkert värre för min brorsa, men ja. Men ja, men vi ville ju det ändå. Det har ju alla syskon gjort, så att det gick inte så bra det. Men din bror Rasmus, han är som är 3 år äldre än dig, ja. han lirade hockey. Ja. Du kan känna av, tror du, det här med Börjes? Ja, alltså det var, jag tror att det var mycket jobbigare för honom. Jag var ändå tjej, så att det var inte samma press. Men alltså, för honom var det nog ganska jobbigt. Det var många som skrek liksom, lite jobbiga saker från läktaren och sådär. Ja, det var inte så bra stämning. Så att jag förstår pappa varför han inte ville att du skulle göra. Mm. Hur blev det mångkamp? Ja, jag vet inte. Jag märkte bara att jag var bra på allt, tror jag. Ja, jag fattar. Det är ju... Nej, men Ravelli låg inte bakom det i varje fall så mycket, kan jag säga. Men Carolina Klyft kanske? Nej, men alltså, det är, jag får så många frågor om henne så här, om jag har haft henne som idol, men jag vet inte riktigt varför det blir mångkamp. Jag bara, alltså, när man är ung så kör man oftast alla grenar, ja. Inte som Stefan Hansson, men de flesta. Och sen så glider de flesta in på sin egna gren som man är bäst på. Mm. Och sen så jag kände väl att jag var ungefär jämn i allt. Så det var väl det som gjorde det. Om vi ska titta på det mer genetiskt då. Och nu är vi ju inga läkare här, någon av dem egentligen. Men Stefan Holm ligger närmast. Men om vi ska se det ur ett genetiskt perspektiv. Vad finns det där som gör att man har en större möjlighet eller chans att bli toppidrottare för att man har haft föräldrar eller har föräldrar som har varit det? Dr. Holm. Alltså, det finns viss forskning som tyder på att man kan ärva föräldrarnas förvärvade egenskaper, som man säger. Mm. Så att om jag har tränat väldigt mycket höjdhopp så kan min son ärva en del av den kunskapen, säger någon form av forskning. Mm. Så att, men sen klart att det han också har fått, som jag också vet att både min pappa och min farfar, det finns ju en viss envishet och någon form av idrottsgen liksom. Farsan var väldigt, det är svårt att tro nu när man ser det, men han var väldigt atletisk som fotbollsspelare en gång i tiden, och farfar också förmodligen. Så att någonstans, alltså det finns en känsla för rörelsemönster och hoppkänslan liksom. Och när jag tittar på Melvin när han hoppar när han är jätteliten, det finns redan där någonting i hur han rör sig, att det kan bli något. Och det måste ju vara genetiskt liksom. Det måste någonting han har fått. Men sen är det mycket som Per sa också, miljön man växer upp i. Jag var ju på något sätt tvungen att bryta mark helt på egen hand. Melvin har ju, behöver han ha hjälp med någonting så kan han ju ringa farfar. Eller så kan han lita på mig. Och det är lätt, alltså med träningstider och kontakter och om man behöver ett par skor. Alltså det är inga problem liksom. Och det är också en fördel. Det är inte genetiskt, men det är en fördel definitivt. Men hoppar du liksom höjd upp i trädgården med Melvin när han tvingade dem att hoppa när han var 4 år? Sådär? Tvingat honom har jag aldrig behövt göra faktiskt. Men han, den allra första gången som han överhuvudtaget liksom, han var ju i en friidrottshall när han var jätteliten och låg i vagnen. Men när han var 2 år gammal skulle jag köra en träning och så skulle jag åka till Japan sen, då var han med. Han vägrade ju föra med till hallen först, men han var 2, så det var ganska lätt att lägga på axeln och bara ta med. Och sen så började han leka där i hallen och så började han visst hoppa, för han såg att jag höll på och hoppade. Och sen slog han inte med hem. Så fick jag ju bära honom skrikande ut ur hallen efteråt istället. Så att någonstans finns det, alltså han tyckte att... Per, har det varit så hemma hos dig när barnen var små då, att det var bara i idrott som gällde, eller? Ja, alltså vi har nog försökt följt med, varit rätt så noga med skolan, gymnasiet främst i alla fall. Nu är vi lite naturvetare i familjen, men så att Oskar nu när han fick sin skada så har ju han på Lunds universitet och läst en kandidat i ekonomi och lite sådär, så och Hilda läser så där skiljer han sig ganska mycket från pappa, har jag förstått det. Ja, men nog mamma är kanske jag är. Men jag tänkte på en grej här nu, vi satt och pratade här. Som är rätt intressant, vi pratar om lite genetik då liksom. Jag är ju vänsterhänt. Då är det så här, det här är rätt lustigt faktiskt nu. Det måste vi reda ut om vi har någon gendoktor någonstans alltså. Men på Oskars då, på Oskar, han spelar handboll med vänstern. Han har vänsterskytt. Men han spelar badminton med höger och skriver allting på skolan med höger. Och spelar fotboll med vänster. Okej. Så han är ju egentligen båda händerna då. Och Hilda,
Hon spelar fotboll med vänster och handboll med höger. Och mamma är högerhänt och jag är vänsterhänt. Så att här snackar vi verkligen en blandning. Ja. Och det är inte bra att hjärnhalvorna jobbar så mycket emot varann. Det blir kaos om man säger så. Ja, det blir jättekaos. Ja. Någonstans har det blivit fel. Eller? Ja, det kan man säga. Det har blivit väldigt fel. För när vi skulle pröva tennis med Hilda. Så du får pröva lite tennis. Ja, det tyckte hon var jättekul. Och då spelade hon med två forehand. Så tennisläraren tog 4 månader på sig. Han kunde inte bestämma vilken hand hon skulle spela med. Så hon spelade tennis i 4 månader med 2 forehand. Hon bytte en racket så och så bytte hon racket där. Det låter ju fantastiskt. Nydanande. Ja, men det kanske gick lite för snabbt i tennisen nu för man ska hinna byta. Ja, nej, jag har ingen aning. Men så det, jag vet, nu pratar jag genetik så det har du något att bita i, Patrik. Alltså. Ja, det var hemläxan. Ja. När vi ändå är inne på det så är det så att jag inte kan simma. Jag kan inte simma. Än idag kan jag inte simma. På riktigt? Det är på riktigt, ja. Här har vi rubriken alltså. Och det kunde lika gärna stå Patrik Ekvall är dum i huvudet. Men det är när rubriken är på riktigt. Och min äldsta dotter Vilma är tävlingssimmerska. Så snacka om att någonting har gått fel där. Alltså. Hon har ju mamma också. Ja, exakt. Hon står och sminket här uppe för övrigt. Men hon är ju inte... Jag vet inte om hon är så bra på att simma. Vi har någonting i det här programmet, ska ni veta, som heter Question of the Day, som är en fråga från någon som kommer utifrån. Och idag så har vi hämtat in expertis som åtminstone har en vettig fråga. Och det är med fantastiskt mycket stor glädje som jag säger hej och välkommen in till ett riktigt jobb, Olof Lund. Välkommen! Ja, men jag håller ju på Lugen, så jag kan inte hjälpa dig. Det håller inte. Det här är en fråga. Har du en bra fråga? Ja, kvalitet. Är det som vanligt? Ja, det är kvalitet. Det är inte som dina skitfrågor. Det är vilka grejer detta. Det vet vi. Det är kvalitet. Olof Lund, mina damer här. Det jävla skägget alltså. Han måste, jag vet ju inte vad det här är för någonting. Det här kan vara precis vad som helst. Ja, okej. Okay. Det här är en bra fråga. Vad är den, och den heter jag är alla tre, ni får svara den. Vad är den bästa egenskapen som ni har ärvt från era föräldrar? Vi börjar med Bianca. Mamma och pappa. Mm. Ja, det är ju om det är dina föräldrar. Så. Okej, vi börjar med pappa då. Ja, du. Ja, alltså det måste ju vara... Någonting, vad ska jag tänka nu? Ja, han är ju jävligt envis. Aha. Och han är ju... Orädd är han ju också så där. Han är så orädd och han är så här... Inte målmedveten, men han vet liksom... Han går liksom alins när han gör någonting. Aha. Och det tror jag att det är ärvt. Att liksom att när han väljer någonting, då gör han det ordentligt. Liksom han är inte rädd för någonting, utan han bara går rakt in på sak. Så det måste nog vara det. Och mamma? Mamma? Ja. Hon är så himla... Ja, hon är, alltså det är envishet också. Alltså det är... Ja, jag förstår det nästan. Ja, men det är som hon får typ så här, om hon måste göra, om hon vill göra någonting, då alltså ingen kan stoppa henne liksom. Nej. Liksom det, till jobb vad som helst inom idrott om hon ska klara. Det är så här, ingen kan stoppa henne. Måste ni ha salmingunderkläder i familjen eller? Jag pappa blir lite irriterad när man skulle gå in på Björn Borg eller något sånt där. Ja. För att du talar om Ravelli, det måste det. Nej, men ja, han blir lite irriterad när jag ser att det går kanske att köpa några Nike tights eller något sånt där, men jag måste ju få. Men kommer det, hur funkar det? Kommer det hem liksom busslaster med grejer så ni bara... Man får kolla lite i katalogen och sådär, vad jag vill ha. Nej, det måste du ju för tusan ha ändå som en ja, ja, men det är klart, jag vill ju ha. Ja, jag förstår det. Det bästa du har ärvt, Stefan, från dina föräldrar? Jag brukar säga att jag har ärvt min mors tålamod och min fars envishet. Hade det varit tvärtom hade det varit besvärligt. Men nu blev det bra. Och Per? Ja, det är inne på ungefär samma här. Det är väl vilja. Alltså aldrig ge upp, tror jag. Och från min mor så tror jag faktiskt att jag har ärvt en gen omhändertagande av andra människor. Jag har haft varit äran och fått varit lagkapten i nästan alla lag som jag har spelat i. Och det har ju en visst omhändertagande
funktion. Så att, jag tror att det har jag nog ärvt av min mor, tror jag. Men var dina föräldrar engagerade inom idrotten också? Nej, det på min frus sida så var hennes pappa väldigt duktig bollspelare. Ja. Men på min sida så är lite misstänkt, för min far var 1,69 lång. Det var 1,95, så ja. Vi pratar genetik igen, eller? Ja. Men Bredbäran var grym på handboll. Bredbäran var 2 meter lång. Ja. Och en jävel på handboll. Här. Och den Bredbäran, han var både vänster och höger. Det har jag kollat upp i systemet som undersökande journalistik. Ja. Jag ska ta upp det med farsan nästa gång vi träffar honom. Du har ju dessutom ett tredje barn, du har en dotter också, som ju inte sysslar med idrott, har på samma nivå. Hon har fått nog den omhändertagande genen, tror jag. Ja. Har det varit jobbigt då på något vis, när man har tre barn och där två stycken är liksom kör elitsatsning, och så har man ett annat barn som, ja, jag vet ju själv vad det är när man ska engagera sig inom barnens idrott. Det tar ju lite tid. Det är inte som Stefan som bara beställer skor och grejer, eller Bianca som bara får kläder överallt. Men det tar lite tid och det ska köras runt och sådär. Absolut. Och så har man ett tredje barn då som kommer liksom lite vid sidan av. Har det varit annorlunda? Ja, alltså jag får nog hålla med lite grann. Stefan, du har ju bara ett barn nu. Så att det, men jag får nog hålla med dig lite där att det har inte nog varit så jättelätt för henne. För hon försökte spela lite boll, men hon var inte intresserad av det. Men då är det ju väldigt viktigt som förälder, tror jag, att man försöker hitta andra vägar då. Och som jag sa, jag tror att hon har ärvt väldigt mycket om det med henne. Hon bryr sig väldigt mycket om andra människor. Då, så att det är nog varit hennes uppgift, eller inte uppgift, men liksom hennes, vad ska man säga, hennes kall, om man nu ska kalla det så. Mm. Att ta hand om andra människor, det har hon ju gjort. Då. Hon är 30 år nu och har ett barn. Då, så att hon, hon har fått en helt annan sida. Kan man, om vi nu talar genetik igen här, Stefan, kan man bli bäst i världen på 100 meter om man inte liksom har en genetik som talar för att man är väldigt snabb? 100 meter är nog svårt, för det är sån fruktansvärd konkurrens just 100 meter. Mm. Alla har ju testat vem som springer snabbast av kompisarna, och den som är snabbast, han testar vem som är snabbast i skolan. Och sen, alltså, det är ju en sån gren, alltså sport där man verkligen... Mm. Men i en sport med mindre konkurrens tror jag nog att vi kan komma väldigt, väldigt långt utan att ha alla de rätta genetiska förutsättningarna. Liksom. Jag var ju alldeles för kort för att bli höjdhoppare. Det var ju expertisen överens om, till exempel. Ja. Men det gick väl hyggligt ändå stundtals. Det gick ganska bra. Mm. Det beror på lite vilken gren och sådär också. Ja, jag tror att alltså, är du 1,69 lång och pappa till Karlén, så ska jag kanske inte bli höjdhoppare. Mm. Nej, men man kan bli handbollsspelare, ta jobb med Vranjes. Alltså, det går ju liksom. Och är du 2,10 lång så lär du inte bli gymnast på världsnivå heller kanske. Nej, den är kanske lite tuffare. Det, ja. Så men, någonstans tror jag att genetiken spelar väldigt stor roll utifrån vilken sport du kommer att välja också. Men kan man ärva bollkänsla då? Nu, hockey betraktas ju faktiskt som bollsport. Mm. Har du bollkänsla? Hade du börjat bollkänsla? Ja, men det hade han. Jo, men det hade han. Det har han nog fortfarande. Nej, men tror ni man kan ärva bollkänsla då? Kan man ärva det? Ja, men det tror jag nog man kan ärva upp. Men jag tror att... Alltså... Det känns mer som att man kan öva upp på något sätt. Mm. Men jag tänkte mer typ så här, ja men nu tänker jag friidrott då. Men liksom där är det ju en fördel om du liksom är lång och höjdhopp och sånt där. Mm. Så att jag vet inte, det finns vissa saker som man kan träna upp, men du behöver liksom, för att nå eliten så tror jag att du måste ha rätt genetik. Alltså nästan 100%. Alltså alla kan inte bli bra på gymnastik. Alltså det är så, alla kan inte, ja vissa, alltså det är bara så. Det var för det gick som gick. Det är därför jag sitter här. Alltså. Det blev liksom ingenting. Men vi har gjort ett... ni ska vara med på ett litet test här. Och ni ska få, liksom, era geniknölar ska få jobba lite grann. För vi har satt ihop två stycken föräldrar. Alltså de är ju inte då föräldrar. De har inte, vad jag vet, inte fått några barn. Men om de skulle få barn, vad tror ni det skulle kunna bli av dem då? Nu plockar vi fram här och lådan. Det här är som en sån gammal film som du hade när du gick i skolan, Per. Ja. Här, är jag så gammal? Ja, jo. Om Mike Tyson och kartläsaren Tina Turner hade fått ett barn, vad hade vi fått då? Vad gissar vi på? Det var inte lätt. Det gick ju jättebra det här. Ja. Det experimentet. Men vi ska tänka då en människa som Tina Turner.
Tina Turner med öde ska vi då kanske poängtera, som vi bara på att läsa karta och hantera lite stress och sådär, och en ny galning. Nej, men gud, jag måste. Vilken idrott skulle det bli? Men det kul, ja. Mm. Formel 1 skulle man. Formel 1 kanske, va? För tillräckligt galen och bra på att köra bil liksom. Ja. Mm. Bra, Formel 1 förare. Den här då, Sanna Kalla och Zlatan Ibrahimovic. Bianca, ja. den fick sen. Men gud, vad jobbigt. Ja. Det är kul. Ja, du. En snäll och glad dalkulla som alla älskar. Och en fotbollsspelare som många älskar, fast av helt andra skäl. Som är lång och har stor näsa. Sanna har ju andra lite hockeygener i sig också. Ja, det kan ju bli. Ja. Och trav, hockey, kanske. Mm. Mm. Ja. Jag är osäker på hur Zlatan är på skridsko. Ja, det kanske får snabb. Mm. Han har en jävla speluppfattning, så att han skulle nog... Curling, det blir curlingspelare. Och så den sista då. Björn Ferry och Marta. Vad får jag veta? Ja, men ett konditionsfenomen, va, eller hur, Björn Ferry. Det får vi säga att han är, minst sagt. Och sen är han ju skidskytt också. Det vill säga att han skjuter ibland, men träffar sällan rätt. Vilket ju Marta gör ganska ofta. Ja, det är inte lätt. Vad en jävla mix alltså. Ja, vi lägger ner den. Ja, det är inte för fan så svårt. Jag tror en bibliotekarie, tror jag. Alltså, mina vänner, jag tror inte vi har fått några svar, men nästan i varje fall. Det är väldigt uppenbart att man har större förutsättningar att bli extremt bra idrott om man har generna, om man har föräldrar som har varit väldigt, väldigt, väldigt bra. Men för alla er som inte har det, för det finns ju ganska många, så tror jag ändå att det finns hopp, eller hur? Det finns möjligheter. Och någonstans måste man ju då börja, lite som dig då, Per. Dina föräldrar var ju inte så framstående inom idrotten, och så blev du det. Så började det där någonstans. Det var mycket intressant att höra hur ni tänkte och hur ni tyckte, och jag önskar er all välgång framöver, inte minst, det är ändå Bianca som är lite i framtiden här. Stefan, hur bra är hon? Alltså? Hon är bra redan nu, och framförallt har hon framtiden för sig, och det är otroligt spännande. Så det ska vi följa med glädje framöver i mångkamp. Stefan Holm får vi följa som tränare. Ska du stå med videokamera du också, som farsan alltid gjorde? Ja, man kör med mobil nu. Ja, exakt. Filmas gör det hela tiden. Ja, det gör med, ja. Och du pratar ju dessutom så man förstår vad du säger. Frågan är om det är bra eller dåligt. Det är jättebra. Och Per är nybliven tränare i Olympia Viking. Alltså. Jag är inte tränare, jag är lite på marknadssidan. Jag ska inte vara tränare, jag släppte. Jaha. Mm. Vad är du då? Jag ska hjälpa till lite på marknadssidan. Ja, du kommer bestämma. Nej, det kommer jag inte göra. Det är mycket handboll för dig också. Lycka till med dig framöver, för jag tror de kommer att ta steget upp i högsta stegen, ja, handbollslaget i Helsingborg. Tack så jättemycket för att ni ville ta del av den här härliga publiken, av det här programmet och den här underbart sköna soffan. Tack så mycket. Har du en bra morsa eller har du en bra farsa inom idrotten, så finns det större chanser, men ge inte upp hoppet. Det kan gå ändå. Tack.